Hejsan alla. Följ oss nu tills vi ser hur våra vänner åker iväg för att hämta botemedel. Och tomten blir också kidnappad. Hur ska det här gå? Här kommer del 8. Hej tomten! Hitta ett botemedel! Nej, det behövs inte. Jag har hittat ett botemedel. Tomten blir som en nötkärra. Jajamensan! Och det är tvättbörde Ralf! Det var konstigt. Rädda julen! Tycker inte du att det är lite konstigt att Ralf redan räddat tomten? Jo, det är konstigt. Han har ju alltid haft någonting emot honom. Ja, och medicinisen sa ingenting om att Ralf hade varit där innan. Nej. Och han är faktiskt den enda som kan ta fram den där medicinen. Ja, det är väldigt konstigt. Det är någonting skumt med det här. Verkligen.